Hallå, hallå, gott folk! Fredag igen, jag känner mig extra taggad idag. Ni vet när man pratar om det här med smällkarameller från förr. Då tänker jag i alla fall, och flera förmodligen, på det här med färgsättningarna. Ni vet, de här explosiva, fantastiska, vackra, kär på honom många namn. De här kulörerna, färgerna, färgsättningarna. Och här står jag bredvid en fantastisk produkt, en Chrysler New Yorker från 1961. Och titta bara vilken underbar färg bilen har. Man blir glad varje gång man ser den. Man kliver upp här på trapporna, för trapporna i museet, ser bilen och man skiner upp som en sol. Den är så vacker. Den här färgen klär bilen så fantastiskt. Ni kommer få se den från olika vinklar och vrår. Det här är en kulör, ska jag berätta, som då hette Dubonnet Metallic. Det är alltså en fransk inspirerad kulör som man använde då på Chrysler 1961 här. Och det här är alltså sista året också, ska ni veta, gott folk, där man använde då fenorna, alltså fenorna, vingbilarna, Chryslers forward look era. Den tar slut i och med detta år. Och det är lite tråkigt, men samtidigt så tror jag att det inte hade haft samma historiska betydelse om de hade fortsatt vara kvar i sig 10 år till. Så jag tror ändå att det var därför det har en sån fantastiskt häftig betydelse idag, det här med forward look eran, som då var Chryslers fenbilar under ledning av Virgil Exner, chefdesigner för Chrysler Corporation. Och det här är ju som sagt en fantastiskt vacker bil, och ni ser det, vingarna, de är väldigt höga och de är även tiltade väldigt snyggt 1961. Det är en av de absolut snyggaste årsmodellerna, enligt mig. Chrysler New Yorker då, vad är det för bil? Jo, det är alltså väldigt högt upp i serien. Det är inte högst för det är Chrysler 300, men just inom Chrysler så pratar vi om New Yorken. Den är i stort sett i samma ändå, för att den är fruktansvärt lyxig, den är gjord i låga produktionsserier. I cabriolet som vi står och tittar på här idag så är den bara gjord i 576 exemplar. Och det är en väldigt låg limiterad serie, skulle jag vilja säga, när vi pratar om amerikanska bilar. Vi ska gå vidare in och titta på lite former och färger här då, som sagt. Och färgerna har vi redan pratat om, men ni ser dem ju också när vi går in på lite detaljer. Formerna ser ni här också lite mer nu, hur vingen är uppbyggd. Väldigt vackert formspråk där man kliver ner. Så vingen går alltså, och sen har du ett krombeklädnad liksom hela vägen så här runt. Ja, det är så vackert, det är så vackert. Chrysler står det där, snyggt i kromtext. Krom med svarta inskriptioner. Vi lyfter, ni ser alla, titta på bakluckan bara. De här räfflorna, ränderna på bakluckan i metallen. Det är så vackert. Wow! Vi öppnar, kolla. Helt underbar inredning, helt underbar baklucka. Den är så snygg den här bilen alltså. Jag blir alldeles till mig i trasorna. Använder det uttrycket ibland, men det är när det behövs. Och nu är det så. Idag är det en sån dag. Vi går vidare, gott folk, så ska ni få se på lite andra saker och detaljer och så vidare. Bara det här gör mycket också rättvisa till just den här bilen med just den färgen. Ekefälgar. Wow, vad snyggt det är med krom ekefälgar. Det är så läckert. Passar väldigt bra. Inte alla bilar, men de flesta skulle jag vilja säga. Men just med den här färgsättningen, mwah. Här ser vi också, apropå då färgsättningen, så ser ni här interiören. Vi kan dra en svepning över interiören så ni ser den härifrån, så kan jag förklara lite grann innan vi går in i bilen. Vit skinnklädsel med kombinationen korgflätat. Jag kan visa er, så ser ni här i baksätet. Korgflätat läder här på sitt yta, ryggstöd. Och sen inramningen då i vitt läder. Det är så läckert. Och sen hela bilen är gjord i samma kulör. Ni ser också instrumenteringen där borta. Där har vi den här Astrodome, den här snygga halva eller kvarts jordgloben med de här fluorescerande ljusen och så vidare. Det är väldigt snyggt. Tryckknappsautomaten ser ni även där borta till vänster om ratten. Väldigt snyggt. Och ni ser även interiören är lackerad i den här Dubonnet Metallic. Mycket snyggt. Ni ser AC-utblåsen också. Aircondition bil. Så har vi de här fyra uppe på instrumenteringen. Nu ska jag visa er en annan grej innan vi kliver in. Ser ni det här gyllene lejonet här? Det här är en cool detalj. Och det här är egentligen för att visa. Jag kan ta en parallell. Moderna bilar idag, dagens bilar, har ju till exempel då olika trimserier. Vi säger M-serier då inom tysk tillverkare. Vi ska inte prata högt om det. Får inte svära i kyrkan. Men det här är alltså motsvarigheten då inom USA och inom Chrysler där och då. Då var det så att det var en 413 cubic inch Golden Lion. Golden Lion motor. Så det här kunde man ju se som ett tecken att du sitter Golden Lion i den här bilen, akta dig för den här går snabbt, mycket hästar, bra drag. Så att lite grann så man visar upp liksom på dekalen. Nu öppnar vi bilen, gott folk, kolla vad snygg den är. Uff! Vilken interiör, vilken färgsättning. Den här lila och den här vita, det gör sig så bra.
Och nu ska jag visa en annan grej som jag inte vet om vi har gjort förut, men jag tror inte att vi har gjort det här förut och visat upp det här för er. Men det fanns alltså ett option, ett extra option inom Chrysler Corporation som heter Swivel Seats. Och tänk er nu, till exempel, vi säger om man är tjej då, vi säger till exempel som en känd tjej som heter, hennes namn börjar på S och slutar på Ilfstedt och bor i Frankrike någonstans. Hon brukar ju lite då kliva in och ut ur bilar och paparazzisarna är framme och hon har kort, tajt kjol och så vidare, så hoppar hon in och ut ur bilar och visar upp behagen eller hur vi ska förklara. Och tänk er då, om man är kvinna till exempel, man har kort, tajt kjol på sig, så har man det gamla uttrycket, tulo mellan knäna, och sen tar man och snurrar ut sätet, svevo, sitt, snurr, fåtöljer alltså. Så sätter man sig så här. Rakt ner, knäna ihop, ta tag i stolpen och snurrar in i bilen. Vilken entré hörni, va? Känner mig lite feminin här till och med, det är helt fantastiskt här på en fredag. Väldigt häftigt, uppfinningen är väldigt cool. Och sen när man skulle ut ur bilen igen, då drar man i spaken och så snurrar man och så kliver man ut där. Väldigt bekvämt. Det här kan man ju vänja sig med. Konstigt att inte nya biltillverkare eller nyare bilar har det där i större utsträckning. Väldigt underligt. Men. Vidare då, fotboll. Kolla vilka snygga, alltså det är så fantastiska detaljer på den här bilen. Kolla de här snygga, blankpolerade listerna hela vägen. Sen har vi de här, kolla de här snygga backspeglarna. Bara liksom designen, formspråket. Upp, liksom de här, det är liksom som pelare. Ja, det är så läckert. Helt fantastiskt. Nu ska ni få se bilen framifrån. Och det här är inte dumt. För att det här året då, så har vi då snedställda, alltså inte rakt ovanför varandra, som ni vet är ganska populärt på många bilar. Men snett. Så att de är ovanpå varandra, fast snett ovanpå varandra. Och det där är väldigt, väldigt snyggt 1961. Och det är en snygg design, en snygg grej som de använder helt enkelt. Och jag tycker det där är fantastiskt. Men smaken är som baken som ni vet, men jag tycker det är helt underbart. Inne i maskinrummet då, ska vi titta också. Får ju inte glömma hjärtat i bilen. Tills jag hittar. Alla bilar har olika som sagt. Här ser ni då, här är den här Golden Lion-maskinen då. Med, och här är den stora aircondition-anläggningen också, eller pumpen rättare sagt, och kompressor. Mycket snyggt allting. Och ni ser den här färgen, helt fantastiskt. Motorrummet överallt. Renoverad bil. Väldigt, väldigt bra skick. Helt underbar. Jag känner ju att jag skulle vilja så gärna att det var strålande sol. 15-20 grader varmt. Hoppa in i den här bilen, utanför entrén. Glida iväg på stan, bara åka och mysa, har det gått hela kvällen, hela helgen för den delen om man hade haft den möjligheten. Men jag längtar till att det blir riktig vår ute och jag hoppas och tror att ni också gör det. Men så länge så ha en jättetrevlig helg, sköt om er allihopa så ses vi snart igen. Ha det bra, hej!